alla platser på denna banan utom där han ska. Alltså, går vi på ytterna där kanske? Ja, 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 absolut, det tycker jag. Jag såg han, han stod där innan också kan jag säga. Men han skulle vara klar. Gjorde han det? Ja, i förmiddags. Okej. Okay. Jag tycker det är svårt alltså. Jag ska...
jävla långt upp här, men det kanske inte gör någonting. Ta det en gång till och så vänta lite på styr in. Så försöker jag med rak bil över. Det var sista året. Decibellen var tillbaka. Det var ju tråkigt. Bra tempo i alla fall. Ja. På de fria partierna. Jaha. Nej, vi håller ju väldigt lika spår. Du har nog lite tidigare turning på mig än vad jag har. I alla fall i mitt huvud. Ja. Här vill jag titta upp och gå rakt med kurbsen där så. Mm. Så att man inte går åt vänster utan så att man får bilen rakt. Ja, kunna accelerera. Sen så kunna bromsa bilen rakt, svänga runt och sen så att man tar lite senare här på förhand så att den kommer här. Ja. Och sen lite trail break in i höger. Ja. Så där är jag precis. Sätter sig ändå fint där då. Ja. Och där kan man kan vänta med bromsa tills man är helt över krönet då. Ja. Men liksom hoppar ner där. Mm. Nice. Tack för åkturen. Ja, det är lugnt. Vad kul. Då åker jag ut här. Slippa prata med honom en gång till. Yeah. Smart, va? Är den avstängd igen? Kameran.